Lucka 18. Snurra på ben och arm. Ställ dig på ett ben och för det andra benet i en stor cirkel. Upprepa flera gånger och så byter du ben. För det första benet runt i en stor cirkel. Du kan variera åt olika riktning också. När det här går bra snurrar du både ena benet och din ena arm. Antingen åt samma håll eller i olika håll. Byt om. Lycka till!